Jag blir glad av det här också, när vi ska avsluta lite söderut, i Bollerup. Alltså någonting man blir väldigt glad över just nu, det är fred. eller hur? Och fredstecken, inte minst. Onekligen. No, no, I dessa mörka tider. Vad sägs om det här? Kan du se vad det är? Ja, det är ett men ser du vad det består av? Du ställer svåra frågor. Kan det vara bommar som hoppar över hästen? Det Det är helt rätt. Det är då perfekt koordinerade bommar Jag tror att det är som man hoppar över. och hästar som går runt och bildar ett pismärke. Och Det är då Naturbruksgymnasiet i Bollerup som har gjort den här installationen. Och Förhoppningsvis kanske den här kablas ut över satellitbilder hela vägen till Putin. Det kan man ju hoppas på i alla fall. Snacka i alla fall om att använda sina hästkrafter för en bra sak. Snyggt, eller hur? Verkligen, häftigt. Stort tack för det Sverigesvepet, Henrik. Det innehöll lite av varje, får man säga. Alldeles underbart.